Tjenare! Idag är jag ute på en liten matlagningstur. Vi går fram här till en sjö här. Det finns ett fint vindskydd där. Där kan man laga lite mat. Jag har stannat där någon gång förut i någon film. Här vid Storsjön i Viskafors. Lite av ett favoritområde. Ja, nog om det. Idag blir det kålbulle på stekhäll. Låter det intressant så titta vidare. Så där, då har vi kommit fram. Ja, det blir en skugga där. Ja, det får bli så. Jag tar av mig jackan. Det var riktigt svettigt. Ja, det är svett. Det blev varmt. Det är ju bra väder ute. Som ni ser, jag är lite skadad i tummen. Jag stod hemma och skulle laga lite mat, skulle skära lite, så var det lite fruset kött då, så jag tog i lite och så slant kniven och pang. Ett rejält jack i tummen där. Fick faktiskt åka upp till lasarettet och sy lite. Fantastisk personal där uppe som hjälpte mig. Tack ska ni ha. Men idag i alla fall, ja, jag får ta på mig en handske eller något så jag inte smutsar ner den här för mycket. Jag måste ju ändå ut och göra en film va, kan ju inte sitta hemma och blå. Idag blir det kålbulle på stekhällen. Jag har inte gjort förut. Vi har gjort kålbullen på bushboxen och stekpannan. Men vi har aldrig provat den på stekhällen. Det gör vi idag. Och till det behöver vi då givetvis stekhällen. Kör vi våra murika. Många som har frågat vilken storlek är det på din. Och det är en 48. Så har man benen då. Om man ett gummiband där, behöver man inte slarva bort. Det är rätt bra att ha för det skramlar lite mindre när man går då. Det här är ju så jäkla bra. Problemet är att de här sjunker ju gärna ner i backen. Här är det hårt i backen, så här går det ju bra. Men jag funderar på om man skulle till en gång i framtiden sen. Typ när man ska göra smashed burger och sånt där, då behöver man ju trycka lite på stekhällen. Om man svetsar på en bricka här nere så står den ju mycket stadigare i mjukt underlag då. Får se vad jag hittar på. Men något sånt där har jag tänkt mig. Där har vi stekhällen. Men hur ska vi ha elden idag då?
Jag köpte sån här ångkoksgrej. För då kan man ju elda utan, då tog jag bort den här mittengrejen här. Då kan man elda i den, jag har sett många gör. Så, ja, det trillar bara igenom pyttelite aska liksom. Där är ju ett lite större hål, men det är inte någon fara. Då kan man ha den under där. Så. Där vi häller mot sidan lite. Så tänder vi en eld där. Och till eld behöver man lite ved. Och ved har vi här. Ja, lite småbitar över från bushboxen. Som jag har kopplat förut. Så kanske räcker så länge det är. Vi behöver kniv och tändstål och vi behöver lite tändgrej. Jag tycker det här är för jäkla bra med bomull. Lägger man den där. Och sen kör jag de här vaxgrejerna. De är outstanding till det här med att tända eld faktiskt. Svårt att hålla i saker nu bara. Här tar den sig. Alltså bomullen är fantastisk. Det var någon... De skrev här också att man kan använda lite vaselin så brinner bomullen lite längre. Och det ska vi prova att göra också, det har vi inte gjort faktiskt. Så. Det är gott när man har veden hemifrån. Den är torr och fin och bra. Jag grejer en sån till där för säkerhets skull. Ställer vi den där. Flytta fram lite där. Så. Och när man ska göra sån här så behöver man ju en rejäl stekspade. Förut har jag haft min lilla träspade. Den är ju inte så tunn heller så man kommer ju inte in under. Den här tror jag är bättre. Det är bara att stoppa undan de här grejerna så vi har dem när vi behöver dem nästa gång. Oj men. Det blir värme här. Åh, det luktar redan gudomligt. Och vilken dag vi har. Ha? Fy sjutton vad fint väder. Det är lördagen den 11 februari. Det brukar ju vara minusgrader och bedrövligt. Nu har vi, jag tror det var stod 6 grader varmt på termometern hemma. Solen skiner. Ja, det är lite grått på himlen men den kommer igenom rätt bra idag. Ska vi se här. Det börjar bli varmt där. Då får vi ha på lite fläsk. Där har vi fläsk. Lingon. Nej, där har vi fläsket. Här var en klick smör. Nu hade jag inget fläsk så jag tog tärnat bacon istället. Det går lika bra då.
Det är ungefär samma sak, fast lite tunnare. Jag märker att det här kommer gå fort. Det var annat än när vi gjorde entrikån ute i skogen där. Då gick det inte så bra. Det, ska man ha stekhall och värme så kan jag ju rekommendera det här. Sjutton om vilken värme vi har. Det var ungefär, förut när jag har gjort detta då har jag ju haft mjölet i en påse och vattnet här i. Idag gjorde jag tvärtom. Då ska vi ge ungefär 3 deciliter vatten. Och då ska vi ju ner till, den är strax över där, så 8,5 ungefär. Och där är vi nog där. Där är vi nere på 7 åtminstone. Det blir bra. Där. Jag skulle ju ha skakat innan vi startade. Den hade fått stå till sig lite. Nackdelen är när man häller in mjölet efteråt så här, eller vattnet efteråt. Det kan bli lite klumpar i botten. Det är bättre att köra tvärtom. Här är 1,5 deciliter mjöl, 1 tesked salt och cirka knappt 3 deciliter vatten. Kolbulle ska ju lagas på öppen eld, gärna i en liten panna då, men jag tänkte vi provar det här. Det kommer ju runt lite smak av elden här med. Det brinner fantastiskt bra. Solen värmer görgott idag och det här värmen härifrån med dofterna här, aj, det är obeskrivbart alltså. Vilken vårdag. Så, nu börjar fläsket bli lite hårt. Knapperstek, så då kör vi faktiskt på lite smör där. Det här gick ju mycket fortare än vad jag trodde. Vi kör en rejäl klick idag. Det är gött. Nej. Det blev lite väl bra. Vi lägger den där. Tar vi hand om den sen. Då har vi våran geggamoja här.
Lita in lite fläsk i den. Jag vill begränsa storleken lite. Så. Tar vi bort den smörbiten vi kastade åt sidan där så att vi lämnar massa skräp i skogen. Oj, här har vi en tallrik sen. Och vi har lingon vi ska servera med. Jag sätter sig lite till där. Det känns som att jag hade grepp under den. Nej, men jag vet aldrig. Alltihopa rätt på mig. Oda. Jag brinner precis lagom där för att göra färdigt. Vi vänder den en gång till. Oj, oj, oj. Lägger på en V-bit till där. Icke då. Kan man säga det för många gånger? Jag delar upp den i två. Faktiskt ta med en liten bit hem till Abbe. Så han får med. Ställa den åt sidan så den får svalna lite. Så vi kan bära hem grejerna igen. Ja, det var ju fantastiskt att elda i en sån här liten ångform. Ångkokare, man sätter den i en kastrull. Det går att köpa på ICA, Biltema, överallt. Typ 50 spänn någonting. Jag tror jag köpte min på Biltema för, var det 48 kronor? Jag kommer inte ihåg riktigt. Ja, fantastisk grej i alla fall. Då blir det bara, det är som med bushboxen, det blir bara lite aska kvar och sen vad heter det, kan man bara tömma ut det i skogen och bara se till att det inte är någon glöd kvar i. Det är viktigt. Då ska vi se här om vi hade lite lingon här. Ja. Då har vi det. Ja. Kolbulle på Myrkan. Stekhällen. Ja. Då ska vi prova att äta detta goda också. Aj, aj, aj.
Det är ju fantastiskt. Ja, ljuvligt. Ja, nu ska ni inte behöva se mig sitta här och äta hela dagen. Jag äter väl upp här, packar ihop och så går jag en liten promenad här i solen. Fantastiskt. Ja, det var riktigt gott. Nu ska jag ut och vandra lite här i bara skjortan. Ha. Vilken vårdag. Det är helt otroligt. Ja. Gillar ni det ni såg? Glöm inte att skicka upp en tumme upp. Och glöm inte att prenumerera. Ni som inte prenumererar. Det kommer mer såna här goa avsnitt. Tackar vi för den här gången, så syns vi snart igen. Ha det bra. Hej hej.